Hurdana framtidsvisioner har unga på landsbygden och i skärgården? Och vilka faktorer gör att vissa flyttar bort från landet och andra stannar kvar? Och hur har kanske coronapandemin påverkat hur unga ser på sin framtid på landsbygden? Det här är en fråga som vi har valt att göra en djupdykning i. Och det har vi valt att göra genom Dags att prata-projektet och dialogpausmetoden. Och jag sitter här idag med Henrika och Ann-Sofie. Och vi kommer att diskutera lite om det här. Och jag skulle vilja börja med att fråga Henrika, att vad är egentligen Dags att prata-projektet och dialogpausmetoden? Varsågod. Tack. Ja, Dags att prata är ett projekt som pågår under 2021 och 2022. Där man använder en samtalsmetod som kallas dialogpausmetoden. Och projektet går egentligen den här målsättningen med projektet är att få människor att samtala med varandra, föra en dialog. Och på det viset dela med sig av tankar, reflektioner, erfarenheter. Och vi ser från fria bildningens sida att det här med dialog är jätteviktigt när vi tänker på hur samtalsklimatet idag ser ut i vårt land. Både på sociala medier och kanske också annars. Att man kanske är lite dåliga på att lyssna, utan man är ganska snabb på att självskrika ut sina åsikter. Medan man har svårt att ta in andras åsikter, speciellt om det är åsikter som är annorlunda än ens egna. Och då tänker vi att ha en sån här metod där man faktiskt lär sig att föra en dialog och lär sig att lyssna på varandra är ett bra sätt att diskutera teman som är aktuella. Och vi har valt att ta upp frågor som vi ser att är relevanta i Finland och i svensk Finland. Så det kan vara frågor allt från det här hållbarhetsfrågor till nordiska frågor, samarbete i Norden. Vi har haft redan tidigare under det här året har vi haft diskussioner kring Dags att prata kommunalval, där vi diskuterar allt från demokrati och medborgarinflytande till svenska språkets ställning i kommunen, svenskspråkig service och till exempel då ett grönt Helsingfors var ett tema vi har diskuterat. Så nu har det varit det viktiga i det där att egentligen ge plats och tid för ett samtal med människor med olika bakgrund. Och det är också en viktig sak kanske i det här projektet att vi önskar att det är människor med olika åldrar, olika bakgrund för att få kanske en mer så här mångfacetterad diskussion. Att ofta är vi vana att prata med de som tänker lika, men hur är det när vi för ett samtal med människor som kanske tänker lite olika? Och då utvecklas vi också som människor och i vårt sätt att tänka och se på olika fenomen. Så vad skulle du egentligen säga att är den största skillnaden med att sitta så här och prata fritt eller att prata via den här eller genom dialogpausmetoden? Ja, alltså dialogpausmetoden är en väldigt strukturerad metod hur man diskuterar. Och man följer egentligen den här strukturen genom hela diskussionen. Och där går det ut på att det alltid är en i gången som får diskutera och de andra lyssnar. Och det finns en som leder diskussionen som egentligen inte kanske deltar så mycket i diskussionen. Men ser till att alla får plats och ett rum för sin åsikt. Och det tror jag att det ibland behövs just att speciellt när man för diskussioner som kanske väcker mycket känslor, så då är det bra att det finns en struktur och någon som leder den här diskussionen. Och det här, dessutom så är tanken också den att man kommer inte in i sin till exempel roll som man har i sitt yrke. Man behöver inte vara sakkunnig när man kommer in i en dialogpausmetod, utan du kommer in som din eget personliga jag med dina egna åsikter och tankar, och det finns ingen som har rätt eller fel eller någon som vet mer eller mindre, utan vi börjar alla liksom diskussionen på samma grund och också det att man behöver inte komma med något jättefina reflektioner, utan man får hämta fram allt vad man bara tänker på, så det är liksom en väldigt öppen form av diskussion men ändå strukturerad. Tack. Och det är kanske därför också
som vi har valt att göra den just när vi pratar med ungdomar och när vi vill göra en djupdykning i det här temat unga på landet. Och skulle du, Ann-Sofie, vilja berätta lite mer om det här frågeställningen, varför vi just har valt unga på landsbygden och skärgården och deras syn på framtiden? Tack. Om jag börjar med en liten kort bakgrund i vilket sammanhang det här sätts in. Just nu så jobbar jag med ett uppdrag på svenska åt landsbygdsnätverket som finns placerat i Seinäjoki. Det underlyder jord- och skogsbruksministeriet. Och det är en del av EU:s programpolitik som berör då landsbygdsutveckling. Och typ då LIDE-program om man är bevandrad med mera EU-termer och olika typer av landsbygdsutvecklingsprojekt och program. Och inom ramen för den nationella landsbygdspolitiken, som då inte den här EU-delen, så finns också ett nytt program som tar fasta på nu då de här kommande 20 åren. Så just nu så pågår ganska mycket programarbete, hur man ska jobba och tänka inför framtida satsningar. Och i båda de här sammanhangen så har ungdomens perspektiv kommit mycket starkt fram. Och det har gjort då att man på något vis försöker och vill och önskar fånga upp uttryckligen deras tankar inför framtiden. Och framförallt då ur en landsbygds- eller skärgårdsperspektiv. Och då tyckte jag, eftersom jag känner till den här metoden och flera med mig, att dialogpausmetoden kunde vara ett lämpligt metod för att helt enkelt fånga upp vad tycker och tänker ungdomar i Svenskvinland men också på Åland. Vi tänker oss nu den här svenska talendelen nu inledningsvis av Finland. Vad tycker och tänker de om sin framtid? Och ser man på världen nu bara det här ett och halvt åren som har gått, så har den ju radikalt förändrats. Och jag som har jobbat med landsbygdsutveckling nästan i allt för länge i och för sig, men i åtminstone 20 års perspektiv, så ärligt sagt så har det gått lite trögt mellan varven. Och fast man har haft många visioner och tankar och idéer, och framförallt det här med distansarbete har varit jättelänge på agendan, och så helt plötsligt så kommer en pandemi som ställer allting upp och ner. Och det var mycket det här också, urbanisering, det här täthetsnormen. Man packar ihop sig i Helsingfors, och vi har jättefina områden annanstans också i Finland. Och helt plötsligt så börjar täthetsnormen också ifrågasättas. Att är det här nu den rätta vägen? Samtidigt ser vi det här hållbarhetsfrågorna kommer starkt på uppgång. Vi ser också det här med allt bara som lokalt att bli hobbyodlare, att man börjar värna om sin, varifrån kommer maten, den lokalproducerade maten, och överhuvudtaget mycket sån här lokalproducerad. Allt det här är nya trender som växer, och vi ser också att ungdomar speciellt intresserade av det här. Och då blir det ju jätteintressant då vi tänker på framtiden för landsbygden och skärgården. Att vad tycker och tänker egentligen ungdomar? Hur ser de på sin framtid? Nu har vi då en digitaliserad värld på ett annat sätt. Vi har kunnat bevisa att det går att distansarjobba. Du kan vara lokal, men du kan jobba globalt. Du behöver inte sitta i en stad, utan via internet så är du uppkopplad till hela världen. Så egentligen så är du del av ett större sammanhang, trots att du kan sitta på en byanivå. Och då blir det, som jag tycker då, och många med mig, väldigt intressant att hur ser då ungdomen på det här, och vad ser de för möjligheter då vi tänker på att leva och bo och verka på landsbygden, men också kanske att driva direkta företag på landsbygden. Och det är egentligen det här nu vi hoppas kunna lite fånga upp via det här dialogpausmetoden, för att sen då kunna ta fasta på deras goda idéer och kanske till och med då sätta vissa projekt i rullning. Yes, tack Ann-Sofie. Som sagt så kommer vi då ordna olika dialogpaus-samtal med unga nu under hösten och även eventuellt fortsätta på våren. Och som du sa här, att vi kommer försöka fånga upp, så vill du berätta lite mer att vad gör vi med de här åsikterna som kommer fram under de här samtalen? Vad kommer vi använda dem till? Jag ser framför mig för det första en sorts sammanfattning, sorts policy kan man säga. Att vad tycker och tänker ungdomar då i Svenskfinland och även då på Åland, där vi tänker på landsbygd och skärgårdsperspektiv. Och sen hoppas jag också att jag kommer fram med också med helt nya innovativa tankar som vi gamlingar då inte så där spontant kommer att tänka på. Att man kan till och med omvandla dem då i konkreta projekt.
För nu finns ju faktiskt jättemycket pengar i rullning. Vi just nu är vi inne då i den här övergångsperioden. Vi tänker på EU-pengar. Och det finns rätt mycket pengar bara där i den här övergångsperioden. Egentligen pengar som snabbt borde komma ut. Och det är ganska kort tid på att binda upp dessa pengar och få igång. Så det finns egentligen jättegoda möjligheter att konkret sätta projekt i rullning efter att vi har kunnat fånga upp de här idéerna. Men då är det ju viktigt att man sätter nya projekt i rullning att de faktiskt då baserar sig på ett sånt behov och ett sånt önskemål så att det så att säga hittar den här målgruppen rätt. Och det är egentligen där ungdomens röst nu kommer in som ett jätteviktigt skede i den här förberedande fasen. Att deras ungdomsröster ligger som underlag för konkreta projekt och vidare utveckling av strategier framöver. Yes. Så om du nu sitter där och skulle vilja veta mera om dialogpausmetoden eller just de här unga på landet-samtalen, så gå in på www.bildningsalliansen/dagsattprata och ta kontakt med oss så hittar vi säkert på någonting tillsammans. Thank you.